position alltså för en så ung och orutinerad spelare. Ja, men han är en väldigt intressant spelare, Tessa. Vi ska följa med. Ja, det är bra. Det är så snyggt! Wow! Norrköping gör 4-0. Målskytt här, inhopparen Joel Enarsson. Och matchen kommer att sluta 4-0, för det där är det sista som sker. Ännu ett jättefint klapp-klapp-anfall från svenska mästarlaget. Ja, jag vill säga här, det är ju Wahlqvist som slår in den hårt och sen är det Enarsson som bara styr in den. Men vi ser här också skillnaden, det går snabbare och det är tydliga löp in i box och sen ett enkelt avslut. Och det här är lite det som man behöver titta och lära på Östersund också, se att det kan, att det måste gå snabbt för att man ska kunna komma till avslut och för att man ska kunna göra mål.